Det handlar om att vi vill visa upp hur vi vill bygga det starkare samhälle och ett tryggare Sverige med investeringar i mer resurser till skolan, till pensionen, till sjukvården. För att det är på det sättet som man bygger det starkare samhället, inte genom skattesänkningar. Och hur ska ni konkret göra det? Ja, men det handlar om pengar till skolan, att det är pengar till lärare som ska gå före exempelvis höga vinster för privata företag. Det handlar om investeringar i skolan till fler lärare, lärarassistenter, förskollärare istället för skattesänkningar. Man ska ha en pension som man kan leva på. Det Stefan Löfven gav luftet om att 5 000 mer kronor i plånboken per år. Att på sikt ska man ha 70% av sin pension för att du ska inte bli fattig när du blir pensionär. Finns de här pengarna? Absolut, men det handlar om att göra ett val. Det valet har vi gjort. Vi investerar i ett starkare samhälle före stora skattesänkningar. Det är 100 miljarder som Alliansen samlat lägger i förslag om sänkta skatter. 100 miljarder motsvarar kostnaden för hela barnbidraget, allt järnvägsunderhåll, hela polisen och nästan hela försvaret. Så det här är inte bara några småsummor vi pratar om.